Startbilen rullar för start i lopp 9 om 5 minuter. Startbilen rullar om 3 minuter. Och då har vi ekipagen på väg upp bakom startbilens vingar inför kvällens 9:e lopp. Ursvängen cirka 100 meter kvar. Starten har gått i kvällens 9:e lopp. Utifrån laddas 7 Hagas TNT som tar hand om täten galopp för 5 Moji AF. Vi har haft markförlust inledningsvis för nummer 1 Lady Misha. Kommer in i svängen, Neo Bridge Jumper ägnade sig åt en kortare galopp men har hittat stilen. Kommer ur... Diskvalificerad häst nummer 5, Emoji AF, Jonna Andersson. Nummer 7, Hagas TNT, leder före nummer 2, Little Super Sister. Upp till 500 meters passering på kilometertiden, en 12,9. Sedan följer längre ner också nummer 3, Mass Credit. Har framför sig nummer 8, Madame av Djupmyra. På gång längre ner, 9 Bridge Jumper. 11 Mesty har vi också där bakom i andra spår. Kommer ur svängen på väg upp för att passera 1000 meter. Kommer till varvet, gör vi där. Tiden är 14,8. Med 8 Madame av Djupmyra som då har tagit över. Har 9 Bridge Jumper på utsidan. Det är när vi har de här ute på slutrundan bakom dessa två. Nummer 7 Hagas TNT. Längre ner nummer 2 Little Super Sister. 3 Mass Credit. Följd av nummer 11 Mesty som vi har där bakom. Längre ner också nummer 6, Just the way you are. Halvvarvet kvar med nummer 8, Madame av Djupmyra där framme. Har nummer 9, Bridge Jumper på utsidan. Bakom dessa två, nummer 7, Hagas TNT. Det är när vi kommer här i utgången av den sista svängen. Nummer 8, Madame av Djupmyra har...
Någon längd ner till andra hästen, nummer 9 Bridge Jumper, 7 Hagas TNT. Vid upploppets början, nummer 8 Madanov Djupmyra. Här är 9 Bridge Jumper. Provar att gå i närkamp här den sista biten in, Madame av Djupmyra. Här kommer Bridge Jumper sista biten, men vi har 8 Madame av Djupmyra till. Diskvalificerad häst nummer 6, Just the way you are.